recognizing and capture what the force is. Den är viss. Den har viss motvikt. Ja. Och min, jag vet inte hur det känns. Men lovat du gör det. Vilken är din hiss? Ja, men den där som vi stannade, som var jättelätt på dörren. Jaha. Det lät inte bra. Funkar inte. Jag har varit tvungen att återställa sig. Jag tror inte att det är trasig. Jaha. Tänk om den tappar fästet nu va? Nej, säg inte så. Då är vi på sjukhusen. Palf dör. Okej, jag sätter en kurs. Hiss är ingen leksak. Vad sa du? Vad är hiss leksak? Nej. Ah, vad är det? Lana? Ja, ut då. Ja. Ja, så.